en av de starkaste arbetstidsmodellerna i Sverige. Ja, så summeras det nya kollektivavtalet som undertecknades på torsdagen mellan Region Västmanland och Vårdförbundet. Avtalet som omfattar sjuksköterskor, biomedicinska analytiker, röntgensjuksköterskor samt barnmorskor som arbetar ständig natt eller rotation innebär sänkt arbetstid beroende på hur många nätter medarbetaren arbetar. Modellen är en tydlig satsning för att nå återhämtning efter nattarbete, vilket är nyckeln till ett hållbart yrkesliv, kommenterar Vårdförbundet Västmanlands ordförande Jenny Stjernström avtalet. Arbetstidsmodellen som successivt kommer att införas under året har provats på akutmottagningen i Västerås under 1,5 år med minskad sjukfrånvaro som följd. Drygt 1500 medarbetare väntas beröras av det nya avtalet som inte kommer att påverka vare sig lön eller OB-tillägg. Ja, vi här på Västmanlands Television fortsätter på den inslagna linjen med klimatveckan. För idag på eftermiddagen var det nämligen vernissage på Folkets hus i Köping för en utställning med klimatsmarta bilar som barn från Sankt Olofsskolan konstruerat. Och uppfinningsrikedomen var det definitivt inget att anmärka på. Vi har gjort en registreringsskylt här bak och den heter Ekollens solbil och den är gjord på ekorren. Har det varit kul då? Ja. Är det något som har varit särskilt svårt? Lite när vi skulle skriva det här. Och säger ni tjejer då, har det varit ett kul projekt att jobba med? Ja. Vad har varit roligast då? Solpanelerna. Jag tyckte faktiskt att man skulle välja tapeter och sätta dit dem i hjulen. Och solpanelerna, de har vi gjort av så här plast. Och sen har vi satt lite fint här, som lite pinnar, som fönster. Vad tycker du då? Jag tycker att det har gått bra och jag tyckte det var roligast med solpanelen. Det här är ju en vernissage kan vi säga, som vi gör i samband med att det är Earth Hour. Vi har ju en klimatvecka i kommunen. Och det här är då Sankt Olofsskolans fritidshem, förskoleklass till årskurs 3 som har på hemmaplan då på fritidsen arbetat fram bilar som inte drivs av fossila bränslen. Så det kan vara vind, det kan vara vatten eller sol. Och sen materialen ska ju också vara hållbara då, så att de har ju fått i uppdrag att jobba med material som går att återanvända, sånt som de har i sina klassrum. Så det är allt från äggkartonger och plastförpackning eller återvunnet material och så vidare. Så det är riktigt, kreativiteten har varit hög har jag fått höra av lärarna som har varit med i det här. Ja, runt 120 barn visade med stor entusiasm sina olika alster. Och entusiasmen var minst lika stor när det vankades bulle och dricka. Och just gamla PET-flaskor, foliekartonger, glasspinnar och ballonger var bara en del av allt material som här har fått nytt liv genom att återanvändas. Det är en bil som vi har gjort tillsammans alla tre. Och den funkar genom att vi blåser i sugröret och när den fylls så börjar den åka. Och Samira, vad har varit roligast med det här? Att göra hjulen och sen den där sugrören och ballongen. Och den där, det ser ut som, alla ser nästan, det ser ut som en bazooka. Och Leia, vad tycker du har varit roligast med det här projektet då? Ja, jag tycker att måla den och bestämma hur den ska vara, tycker jag. Det var det roligaste, som jag tycker. Det är fantastiskt, de är ju jätteuppfinningsrika och så kreativiteten är det inget fel på. Så på framtiden ser det ganska ljus ut skulle jag säga. Nu på lördag spelas de två avslutande omgångarna i pingisligan A för damer. Team Mälarenergi från Köping tar då först emot regerande svenska mästarna Eslöv hemma Köping Arena med start klockan 11. Därefter väntar tabellsjuan Dränningelanda från Växjö med matchstart 15.00. För tjejerna i Mälarenergi krävs minst en seger för att säkra den så viktiga andra platsen inför kommande slutspel.